damer och herrar, Thomas Pettersson. Men i alla fall, jag vevar ner utan det och skulle bara säga ursäkta liksom. Jag kom precis ner i botten där. Small ju direkt en sån jävla knytnäver. Och jag släppte ju tvåan då givetvis. Jag hittade pappret och jag vart i den röven för, så det var ingen större dramatik då. Så jag blev färdig, fick ta på byxorna, kom dit. Kom jag bara därifrån och dit. Då kom det in en ny och tände. Då blev man ju stående där igen, va? Då vill man inte komma utlarmandes där. Vad fan satt du där inne och sket i mörke? Så därför är jag emot centralstyrning och därför röstar jag nej till EU. Och man tar ett par vanliga strumpor och doppar dem lite grann i gummi. Får man nästan ett par gymnastikskor. Vi älskar danskarna och de hatar oss tillbaka. Är det någon gubbe någonsin som har haft det lagom varmt i bilen? Kvinnans roll är att behaga mannen. Det är bara en halvtidstjänst idag.